Tjena! Välkommen till Överklasset svenska ökanalen. Vi ska inte till Sverige, vi ska till Polen. Unholy Pastry Sour från, och jag har tydligen sagt fel, det är ju ett ord. Brovarny är ett ord. Annars är ju brovar är ju bryggeri, så många heter ju brovar och sen grävling säl eller någonting. Men de här har tydligen ett ord, så brovarny är ett ord. 5,5%. Sen är det alltså litchi, white guava och graviola i. Okej. Oklar smak på litchi. White guava kan vi väl gissa oss till. Graviola. Ja, jag vet inte. Graviola är en frukt. Det är en frukt. Okej. En taggig frukt. En taggig frukt, en sån där. Ja. Okej. Okay. Det är en graviola. Mm. Spännande. Jag köpte en specialgrupp. Jag vet inte vad jag betalade för den. Jag har varit lite besviken på Brovarny de senaste gångerna jag druckit därifrån. Så vi får väl se om de får redeem themselves now. Jag har sett på bilder alldeles nyss här att färgen är lite mjölkig och dassig. Ja, den är väl lite mjölkig och dassig. Det behöver inte betyda att den är äcklig. Det kanske är, vad sa jag, graviola. Graviola kanske är den här färgen, vad vet jag. Jag har precis vunnit här i skitgubbar jag får se. Och, men det luktar ju mango proviva. Ja. Ja, med lite syra. Ja, det doftar gott. Litchi var ju den där. Ja, det är just den kommer jag minns igen. Ja. Oklart vad jag betalade. Slotti kanske. 46 incheckningar var när jag researchade. Det skulle kunna vara några fler. 63. Antalsnittet var på 414 när jag researchade. 408, ja. Inte så farligt. Nej, men det här luktar i alla fall spännande. Det ska bli spännande. Hej. Annorlunda. Den var väldigt mild i smaken. Ja, men fruktigt. Nej, men jag gillar ju att de har gjort en grej av och gjort det, de har, för de har ju valt de här också för färgen, obviously. Säkert. Ja. Smaken blir lite syrlig, men det smakar ju som provin är god. Den var jättegod. Ja. Men ovana smaker, så det är svårt att... Mm. Men den smakar lite... Precis. Vad? Vet inte. Ja, precis så. Mm. Ja, lite vit choklad känner jag. Eller lite... Inte riktigt chokladen, men ja. Vit choklad, fast inte choklad. Den är lite sötare. Färskpressad äppeljuice när skalen har varit med så mycket. Den lilla bäskan som finns kommer ur det. Det kan jag tycka finns här. Jag är inne på choklad och du pratar äpple. Nej, det var svårt att... Det var svårt att plocka. Och den är inte magisk på långa vägar. Den är okej, den är fruktig. Och annorlunda! Vill ni ha något annorlunda, pröva den. Vill ni köpa något magiskt? Ja, men köp något annat. Men den är inte dålig. Nej. Drygt 4 i antalsnitt. Kommer vi upp i en 4? Nej, det gör jag inte. 3,7 kanske. 3,7. Ja, jag är nog snålare. Jag är nog nere på 3,5. Nej. Och jag är det. Mm, ja. Jag tänker 3,7. Det jag tycker om de här. Mm.
Jag ändrar mig till och med lite mindre. 3-4. Jo. Unholy, 3-4. Brovarny, ett ord. Hej. Thank you.